Här på Stockholms sjukhem har vi nyligen genomfört en studie som handlar om dropp i livets slut. Och det här är viktigt för att patienter som närmar sig livets slut slutar äta och dricka. Och då kommer frågan om dropp ofta upp, både från patienter och närstående, för att de är oroliga att patienten blir törstig och att den till och med kan dö med törst. Men tidigare studier har visat att dropp i livets slut sällan gör nytta och till och med kan vara skadligt för patienterna. Och därför har vi valt att göra den här studien för att kunna se om vi kan visa de här viktiga resultaten. De som har varit med i studien är då alla som har avlidit av cancer under år 2011 till 2021 och som är registrerade i Svenska palliativregistret. Och totalt är det då nästan 150 000 patienter som är inkluderade i studien. Och ungefär 80% av alla patienter som dör i Sverige registreras i det här registret. Och i det här registret så får då vårdpersonal ange hur patienten har mått under den sista veckan i livet. Så det vi har velat göra är att då titta på patienter som får dropp och jämföra deras symptom med de som inte har fått dropp. Och för att kunna se om det finns någon skillnad i symptom. Resultatet i den här studien visar att dropp verkar göra mer skada än nytta. De symptom som vi har studerat är tre symptom. Det är andnöd, rossel och förvirring. Och det som man kan se är att de patienter med då en cancersjukdom som får dropp i livets slut är betydligt mer anfodda än de som inte har fått dropp. Och det som vi också vet är att andfåddhet är ett symptom som är otroligt besvärande i livets slutskede. Så därför är de här resultaten extra viktiga, för vi vet att om vi ger dropp till patienterna så har de en högre risk att bli andfådda. Vi kan också visa att det är ingen skillnad mellan de som har fått dropp och de som inte har fått dropp när det gäller symptomen förvirring och rossel. För de här resultaten är ganska lätta att implementera i vården. De kommer att hjälpa oss när vi pratar med patienter och närstående. Och på så sätt så kan vi hjälpa både patienter, närstående men också vårdpersonalen.